Jag tänkte liksom det påminner mig lite, det är synd att nationalromantiken kan kopplas till något negativt, men det visade sig faktiskt i historien och i dagens samhället att det gör det. Och liksom, jag tycker att vi har en uppgift. Hur gör vi? Hur motverkar vi det? Vi vill bevara. Man ska vara stolt och det är viktigt att bevara den här originella formen. Men hur motverkar vi? Vi vill behålla den som någon positiv symbol. Det som hände i före detta Jugoslavien till exempel. Jag känner att när vi pratar vem som har makten över kulturarv, den officiella makten kan man prata å ena sidan och så kan man prata om det liksom riktiga, det som sker i själva verket. Man pratar inte idag och no för någon har inte intresse att prata om Jugoslaviens kulturarv. Så man pratar inte i officiella sammanhang så här. För ingen har intresse i det. För det ena är kopplat faktiskt till politiken. Vad som pratas idag är de här nya stater som liksom väcker upp vid liv nationalromantik liksom på ett sätt där man gräver fram på något sätt inte naturligt, utan nu ska det vara så här, för vi behöver det här för våra politiska syfte. Vem som har makt, alltså staten som har makt att tolka kulturarvet, fast i själva verket är det något annat som existerar. Vi liksom, jag tycker att Jugoslaviens kulturarv är mer levande än någonsin. Ja, det där är ju intressant som du säger, för det finns ju också, apropå vem som har makten över kulturarvet, att nu pratar vi om nationsbildningar som, av nationer som är ganska unga och där en nation har splittrats, så man måste hitta en ny identitet och sådär. Och det som du pratar om också, Patrik, det var ju när Sverige var en ung nation.